Big Shaq och ta asni skutnu ratnu. Usna! Otack får de också på dem. Boom! 2 + 2 = 4. -1 = 3. Snabb matte. Vardagsmänniskan är på blocket. Rökträd. Ser din tjej i parken. Den tjejen är en uckers. När tinget gick kvack. Quack! Du man var ducking. Otack asni! Han har en pumpa.